Det är kaffe. Det är sånt.
Sporgeri, sarà lì o qua? Thank you.
pausar nu. Det kan vi. Vi går över dagstänkta berg, faller av. Och sorger har vi inga, när det håller, faller av. Ja, så var det midsommarafton 2011. Det blev en utmaning för vädret var lite ömsom regn och lite ömsom sol. Men vi har haft en fantastiskt fint evenemang här. Och jag misstänker att det kan nästan vara rekord på antal deltagare. Och vi har haft en dans kring midsommarstången, vi har haft dragspelsmusik, allt det som det brukar vara. Och vi mår väldigt gott alla här. Det känns som att här är det harmoni på det här stället.